vår klimat. Ingen förbifart. När första spadtaget för Förbifart Stockholm togs idag i Häggvik i Sollentuna hade en stor skara motorvägsmotståndare slutit upp för att protestera mot planerna på en 21 km lång led från Kungens Kurva i söder till Häggvik i norr. Nu när klimatfrågan har blivit så het, alltså avgörande för många, då beslutar man att bygga den här vägen. Det är så dumt, det är omodernt och jag vet inte vad, och fruktansvärt dyrt. Förbifart Stockholm beräknas kosta knappt 28 miljarder kronor exklusive räntor och väntas ta 8-10 år att bygga. Men det fanns även de som var glada här idag. Det gör ju att Järfälla hamnar i en superpunkt i Stockholmsregionen och får det bästa infrastrukturläget i norra Stockholm. Och frågan om motorvägsprojektet är brännhet. För blir det maktskifte i Stockholms stad och på riksplanet blir det hårda duster. Vänsterpartiet och Miljöpartiet vill stoppa projektet medan Socialdemokraterna vill att det hela slutförs. Ja, det är hårda förhandlingar ända in i kaklet naturligtvis. Och jag är oerhört säker på att förbifarten kommer att byggas. Spaden är satt i marken och vi står upp för att förbifarten ska färdigställas. Kommer det bli svårt med Socialdemokraterna att få igenom det här? Den frågan är ganska rak, den måste du kunna svara på. Tror du att du kan få igenom det här med Socialdemokraterna ifall du nu hamnar i majoritet? Jag kan ju se att med den opinion som vi har med oss, 7 av 10 stockholmare som prioriterar kollektivtrafiken framför förbifarten, så är jag övertygad om att också att i valet så kommer det här att gå bra. Miljöpartiets motstånd är ett väldigt stort abel, måste jag säga. Och det skulle vara väldigt olyckligt, för då skulle E4 verkligen bli en stor parkeringsplats i vår kommun. Preliminära siffror som Trafikverket tagit fram till SVT visar att projektet hittills kostat 2,1 miljarder kronor. Dessutom är ytterligare 1,2 miljarder kronor öronmärkta i höst och nästa år. Och samtidigt som första spadtaget togs för Förbifart Stockholm i Häggvik så tog motståndarna i Vänsterpartiet ett eget spadtag i Liljeholmen. Därför tänkte vi ta ett första spadtag för en tunnelbanelinje istället. Härifrån Liljeholmen till Fridhemsplan. Det skulle bara kosta ungefär en femtedel så mycket som förbifarten. Det här har vi längtat efter länge för att förbättra framkomligheten till Stockholm och sedan söderut. Förbifart Stockholm!